Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Och OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Stefan Holm, Voxnäshallen här en förmiddag här mitt i vintern, där du van vid. Ja, jag har gjort några timmar här. Hallen är invigd hösten 87 och jag började med friidrott samma höst, så att vi är jämngamla, jag och Voxnäshallen. Sofie Skog här då, du är hennes tränare. Nu kan man berätta om den här gruppen du har byggt upp. Ja, jag hade väl egentligen inte tänkt mig att bli höjdhoppstränare, om man ska vara helt ärlig. Jag tänkte väl snarare att ja, om grabben vill hålla på kanske kan ha en ungdomsgrupp en vacker dag, men sen började lite smått med Henrik Toms då, som också här idag hösten 12, att vi började lite grann så där, han bodde i Stockholm då. Och sen hösten 14 då, så stod Sofie Skog och Evelina Erlandsen utan tränare. Och då sa de att jag var första namnet på listan, det vet jag inte säkert, men så var det väl. Och då fick jag frågan och kände att ja, varför inte? Det är synd att de skulle göra samma misstag som jag själv gjorde, kan jag lära dem något så är väl det bra. Så började vi jobba tillsammans då den hösten 14 och sen har det liksom byggts på, så nu har jag totalt 9 höjdhoppare i min grupp då. Var det bra där att du kanske fick lite distans till din egen karriär där? Jo, men jag tror att det var bra. Det är alltid bra att få lite perspektiv på vad jag gjorde rätt och vad jag gjorde fel. Och hade jag gått direkt från att vara aktiv till att bli tränare, så tror jag att jag hade varit än mer liksom inne på att det jag gjorde, det var helt rätt. Nu har man ändå fått lite perspektiv och tänkt igenom vad var bra, vad var dåligt. Vad kan jag ändra och skruva på för de här liksom? Så att det, jag tror att det var positivt. Är det några speciella grejer från din egen karriär som det där ångrar jag den perioden? Inga stora grejer egentligen, därför att du vet heller inte vad som kunde ha kommit annars. Men jag borde varit bättre på att vila, tror jag. Framförallt under tävlingssäsongerna skulle jag ha vågat ta en dag här och var liksom bara låtit kroppen återhämta sig lite mer. Jag var väldigt dålig på det, samtidigt gick det ju rätt bra ändå. Jag kanske också borde gjort vissa små justeringar här och var i träningsupplägget, men det är väldigt lätt att vara efterklok. Nu får jag chansen att prova på det gänget istället och se om det funkar bättre för dem eller om det går rätt ändå kanske. 14 tog du över Sofie Skog då, och hon har ju ökat någon centimeter här, men det var framförallt hennes jämnhet också då, som egentligen är det viktigaste. Och för mig är ju det en väldigt viktig del. Det är väldigt lätt att stirra sig blind bara på personbästet, att man har ökat. Nu har hon slagit pers med 2 centimeter i år. Men ska vi gå tillbaka klockan ett år, så hade hon gjort 2 tävlingar och 1,90 hela sitt liv. Nu gjorde hon 12 tävlingar under 2016 bara. Och det är betydligt viktigare kanske för mig än det personbästat. Därför att det är den där man höjer sin lägsta nivå, så kommer man också höja högsta nivån sen. Så förhoppningen är att det ska komma ytterligare någon centimeter till liksom. Men framförallt vara stabil, därför att om du kan gå in i ett mästerskapskval och veta att om jag har en normal dag idag, då går jag vidare till final. Så kan du ändå ladda för finalen sen. Men om du går in i ett kval och vet att jag måste verkligen hoppa på toppen av min förmåga för att nå finalen, då har du inget kvar i finalen sen. Femma i inomhus-VM, 7:a i OS-finalen där då, 2 finaler under bältet. Vad viktigt tror du det är inför framtiden? Det var väldigt viktigt. Det som kanske var viktigast i sommar tror jag ändå var EM i Amsterdam. Att hon fick klara av en kvaltävling där och gå vidare till final. Därför det var första gången som hon var i ett internationellt mästerskap, överlevde ett kval och kom vidare till en final. Och det var jättesvårt för henne att ladda om för den finalen, det märktes på henne. Hon var så otroligt glad att vara äntligen i en final. Och det förstår jag. Men att ha den erfarenheten och åka till Rio och sen återigen överleva kvalet, det var mycket, mycket lättare att kunna ladda om för finalen där. Så att EM i Amsterdam var väldigt viktigt också för den här sommaren. Inte långt ifrån hennes personbästa heller då, räckte till guldmedaljen där. Vad skruvar ni på under vintern här nu? Vi skruvar vidare på det som vi har skruvat på hela tiden egentligen. Det är att försöka bli lite starkare, bli lite snabbare, bli lite stabilare i hoppningen. Det är liksom de här grejerna som man gör och alltid har gjort. Så att egentligen är det inte så mycket nyheter och förändringar i upplägget, utan det är att försöka jobba vidare på det som ändå har funkat hittills.
Sen kanske man, om man ska se på längre sikt, framförallt inför ett OS år 2020, då kanske man får börja skruva lite mer. Men här och nu så är det fortfarande en uppbyggnadsfas för framtiden som det handlar om. Känns det som att det finns mer att ta ut? Ja, det gör det. Om man såg han hoppa in 94 i OS-kvalet i Rio, så såg man att det fanns fler centimeter redan där. Men det gäller att få göra fler hopp på de höjderna. Nu gick hon in i finalen. De höjer från 93 till 97. 97 var en höjd hon aldrig hade hoppat på tidigare. Så det är viktigt att få klara 93, 94 fler gånger. Få testa på 95, 96, 97. Och känna att det kanske kommer en mark idag. Först så slinker man liksom över det också. Och då är man på nästa nivå istället. Det var Marcus för det här. Du fick dig upp den och kom i balans. Du var fortfarande ganska kort ner i och för sig, men det är bra att göra. Persstjärna! Mycket grundträning, det är mycket styrka. Många tror att vi hoppar mycket höjd, men på hösten är det väldigt mycket styrka och annan hoppform, annan hoppstyrka. Så det är mycket annat. Hökborg som hemmaplan och Exerad, jag har varit där, underbart ställe med underbar natur runt. Men du stötte kula och så det är ganska länge. Det gjorde jag. Eller jag, på Högbergen så gjorde jag alla grenar som gick och gör egentligen. Och sen började jag på friidrottsgymnasiet upp i Falun. Då började jag som kulstöter. Så då körde jag kastträning där upp för en kastträning. Hur kommer det sig att du kommer över och börjar med höjdhopp istället? Jag har egentligen alltid hållit på med höjd sådär, lite smått. För jag tyckte att det var väldigt roligt. Men sen när jag gick ur friidrottsgymnasiet så var det så här. Jag vill nog ha på höjden då. Så då flyttade jag ner till Karlstad 2009. Så sen dess har det bara varit höjd. Och så träffade du Stefan Holm här då, som har sina erfarenheter. Och du kan väl berätta om den resan ni har haft i lag. Vi började tillsammans för 2 år sedan. Så vi har ju gjort mycket grejer tillsammans nu. Jag hade ju inte gjort något internationellt mästerskap innan han tog över. Så började med inomhus-EM och så var det VM, inomhus-VM, utomhus-EM och så OS då. Så jag har gjort alla mästerskap på 1,5 år. Och du fick ju en liten växel där för att du höjde lägstanivån en hel del där och helt plötsligt så var du strömhoppade nästan över 1,90. Ja, jag gjorde 1,90 första gången 2013 och sen så gjorde jag 92 2015 och då hade jag gjort det 2 gånger och nu har jag gjort det väldigt många fler gånger och det är väl det som är att jag har fått en stabilitet på att göra 90. Att 90 känns lite så här skönt och gött och att jag kan göra det många, många dagar. Inte bara när jag har piken liksom. Och inomhus-VM där, 5:e plats och klara ett kval där. Och hur är det att hoppa mästerskap? Det bästa som finns. All träning man gör är för att hoppa mästerskap. För att det är det roligaste, det är där det händer. Det är där alla vill vara och vill prestera. Då man möter dem. Då vill man slå dem. Det är det bästa som finns. Men de där vanorna då, att gå in i ett kval där, för det tar ju oerhört mycket energi och det kan ju ta slut. Ja, det är nervpirrande att hoppa ett kval för att man åker inte till mästerskap för att hoppa ett kval. Alltså man åker dit för att få hoppa finalen och få hoppa om framskjutna placeringar. Så ett kval är ju väldigt speciellt så. Det är lite så här överlev. Nu har jag lyckats gjort det 2 gånger. Och det är skönt att ha med sig att man har gjort det och ladda om till när finalen är sen. Det känns ju väldigt viktigt i framtiden att du har det i bagaget och att du har höjt lägstanivån. Så du är ett par centimeter över 90 varje gång i princip. Ja, men det är bra övning. Varje gång man får göra ett kval och varje gång man får göra ett final och varje gång man får hoppa över 90 så är det bästa träning. Bästa träning är att få tävla. Så absolut. OS i Rio, stort. Ja, större blir det inte. Grattar lite. Ja, men det var ju också första gången jag var på ett OS då, såklart. Och så var det likadant kval där. Uppladdning inför kvalet och allt vad det innebär. Och sen så kom jag in i kval och gör min hittills bästa tävling i livet. Det var en fantastisk känsla att ha den formtoppen där och då liksom. Då hade jag 2,5 dygn till finalen sen. Fick jag lite andrum och lite tid att ladda upp och sov gött och ät mycket mat och sådär. Så jag var pigg till finalen också. Det var riktigt kul.
Ja, då att dagen där, då kunde du ha varit med på att slåss medaljer. I finalen menar du? Ja, det var ju tuffa höjningar var det. Det är klart, hade jag hopp 1,97 hade jag tagit personligt rekord. Det var ju där medaljerna fördelat. Så det kunde ha gått. Du har gått ganska långt inne på den här vinterträningen då. Vad känner du att förbättra? Jag ser ju du skriver och du gör pers här och där och så där. Känns det som att det går åt rätt håll? Ja, det gör det. Jag märker just när jag skriver upp resultat och allt vad jag har gjort att det går likadant eller bättre på grejer liksom. Och det är väldigt skönt att ha med sig när man kör ett styrkepass att man ser att man blir starkare. Det är väldigt tydligt. Viktigt i friidrott också, vi har ju all sport egentligen, men kanske framförallt att få vara frisk också, då klarar det bra där. Ja, jag har inte haft en enda sjukdag på hösten nu, så det känns jättegött. Då vet man också att man kan bocka av all pass som krävs. Jättegött. Vi står här nu, så har du en Sydafrika-resa framför dig, du kan väl berätta lite om den? Ja, vi ska på träningsläger i Sydafrika i 2 veckor. Där har de sin högsommar nu, så det är 30 grader. Jättemycket sol, varmt och gött. Det kommer att vara mycket svenskar och andra friidrottare där nere. Det ska bli jätteinspirerande att få komma ner och bara få njuta och må gött. Så jag ser verkligen fram emot att få, det blir lite semester på sätt och vis. Få vara där och bara fokusera på träning. Jag hörde du svara förut, vi pratade bara att gött att slippa laga mat och allting sånt här och bli på att gå och jobba och allting utan bara träna. Exakt. När jag går upp på morgonen så är det liksom, får i sig frukost och åka och träna, och sen har jag inga mer grejer som jag liksom ska ta fokus på hela dagen, utan jag kan lägga allt fokus på träningen. Man går ut och äter och det är någon annan som städer och ja, lyx att få ha så i 2 veckor, och jag tror att det är det jag behöver för inomhussäsongen som kommer. Ja, berätta lite, vad har du för tankar inför inomhussäsongen? Egentligen är det att få ut den hoppningen som jag vet att jag har i kroppen, och liksom nu när jag blir starkare och snabbare och allting, och få in det i tekniken. Det är det som är det kluriga i höjden. Jag vill få till en bra känsla där jag kan trycka på och känna mig trygg och få upp högt. Och det är ju inte så mycket direkt höjdhoppning om vi säger så på träning, utan det är så mycket annat att lägga i pusslet här för att nå den här lyftet med de 2 centimeterna. Ja, det är det. Det är nästan, höjdhopp är nästan det vi gör minst. Det är mycket, mycket styrka och då, ja, bli starkare i benen, bli starkare och stabilare i överkroppen och kunna hoppa högre häcker och allt vad det är. Och då få in det sen, få ut det i höjden. Det är pusslet vi ska lägga nu sista månaden inför säsongen. 2016, alltså då helt plötsligt så var du säker över 1,90 nu då. Vad sätter du för mål då i centimeter då inför 17? Jag var lika stabil som jag har varit över 90 framförallt. Och jag vet också att är man stabil och får hopp många gånger över där, så kommer de där perscentimeter sen också. Så fortsätt då på den banan jag är. Du är ute på en resa här, och Stefan Holm sa att det här äktenskapet kanske håller till 2020. Ni har det som mål där och det är ju många år kvar. Vad tänker du inte? Jag tänker att det är gött. Jag gillar att tänka långsiktigt och 2020 har alltid varit mitt stora mål. Det är då jag ska inte bara ta mig till final utan kunna hoppa riktigt bra också. Och det är ganska skönt att man vet att det är 4 år bort. Då har man verkligen tid och jobb på allt som man har kvar att förbättra. Jag har mycket kvar att förbättra, så det är väl bra det. Ja, vad säger du, någonting som du vill höja? Ja, men det är att bli säker i ansatslöpningen och vet när man ska sätta i fötterna på rätt ställe och man ska få farten att gå igenom kroppen så att man hoppar högre helt enkelt. Som du slänger iväg en boll så ska du få bollen att gå öppet liksom. Så ja, få kraften på rätt ställe. Du märkte mycket olika övningar. Jag såg du skrev på, ja, det var på ryck och det på vändningar och det är allting, så att du känner att du går åt rätt håll. Ja, men det gör jag. Jag ser ju vad jag gjorde i höstas och vad jag gjorde i våras också. Framförallt försöker jag hela tiden att slå förra hösten. Men jag vill även vara där och nos på våren, det som är närmast liksom. Och kunna slå de perserna som jag gjorde inför sommaren. Det går bra, det känns bra. Tävlingssäsong på gång, men du sa det förut, det var Portland, det var Peking, det var runt hela vägen. Men nu är det ju mer i Europa här, så det kanske blir lite enklare under året. Ja, det blir lättare att ta sig överallt i alla fall. Jag börjar på Götas ungdomsspel här 21 januari. Och sen så ska jag dra vidare ut på lite hoppgaler. Och så EM går ju i Serbien i år, så det är inte så långt. Hur många tävlingar kommer du att göra under sommaren? 6-7 nu under inomhus.
Och ute? 10-15 kanske, beror på. 15 skulle nog bli, tror jag. Det är många timmar om man jämför med tävlingsstunderna. Ja, men det är ju värt ett alltihopa när man står där. Det är en livsstil. Ja, det är det. Det är verkligen självvalt och någonting jag vill göra, så det är inte ett dugg jobbigt. Lycka till. Tack. Ja, det var styrkebiten. Du kan väl berätta lite om den. Ja, vi är ju inne i den sista delen av uppbyggnadsfasen kan man säga, när det handlar om maxstyrka och explosiv styrka. Vi hade ju först 5 veckor riktiga grisveckor när man kör väldigt mycket av allting. Sen hade vi 4 mellanveckor när man fortfarande kör ganska mycket, men inte riktigt lika mycket mängd ändå. Nu är vi inne i den sista fasen då, när man har 4 veckor med maxstyrka, explosiv styrka, för att liksom dels testa lite grann om de här första veckorna har gett något resultat och försöka persa i de här tyngre lyftövningarna. Men också som en formtoppningsdel. Och sen då sista veckorna här inför säsongen och mitten på januari, så är man verkligen bara in på formtoppningsdelar, och då är det bara explosiv styrka, väldigt få repetitioner, tunga vikter, väldigt snabba rörelser i allting man gör. Men lite grann fördelning här då mellan hoppande, och inte bara kanske över ribban då, utan vanliga hopp, styrketräning och löpning. Hur ser fördelningen ut? Som det ser ut nu så är det 2 rena styrkepass. Det är 1 pass med ben när man kör djupa knäböj, halva knäböj och sådär. Sen är det 1 pass med ryckfrivändningar, det som Sofia har gjort idag. Sen är det 2 rena hopppass med höjdhopp, onsdagar och söndagar normalt sett. Och sen är det 2 andra hopppass, då 1 pass när man kör häckhopp, 1 pass när man kör för mångstegshopp, när man hoppar långa kliv ut i grop kan man säga då. Så att det är ganska mycket hopp. Hur ofta testar man pers som man gjorde nu? Den här perioden så ska det helst testas varje gång som man lyfter. Ena dagen kör man ju heldjupa knäböj då, som man försöker maxa på, som man säger. Och sen andra passet som idag, så kör man ryckfrivändningarna också. Försöker att slå personbästa och se om man har blivit starkare helt enkelt. Och så gäller det att fördela här under veckan då, de 6 passen ni har till förfogande. Ja, vi kör, om man säger utspritt över veckan, så är det måndagar så är det bensidan och tisdagar så är det ryckfrivändningar. Onsdagar är höjd upp, torsdagar är häckar, fredagar är det mångsteg. Vila lördag och sen är det höjd igen på söndag. Då. Ditt gamla program? I grund och botten så är det ju det. Det är inte exakt, men det är i princip det. Det är ju inte så många svenska friidrottsstjärnor idag. Du är en av de sista och du är värmlänning, och nu är det en ny värmlänning till här. Vad tror du om återväxten? Det ser rätt bra ut på flicksidan om man ser på ungdomsjuniornivån. Där har vi tagit rätt mycket medaljer internationellt också, på ungdoms-VM, junior-EM, junior-VM och sådär. På uppsidan är det tunnare, men det är överlag i svensk idrott, bland individuella idrottare, så är det ganska tunt på herrsidan just nu. Det ser man inte minst i OS. Vi har många som är bra i lagsporterna, handboll, hockey, fotboll, innebandy och så vidare. Men det är lite tunnare individuellt, men förhoppningsvis så poppar det upp fler. Vi måste bli bättre på att ta hand om de talanger som ändå kommer fram. Det är ju jäkligt jobbigt att individuell friidrottare och sådär. Och det finns ju mycket annat, tv-spel och allt sånt här. Hur får de motivera sig? Egentligen ska inte jag motivera dem, utan de måste ha den där personen själva. De måste ha drivkraften. Jag kan lotsa dem och stötta dem och tala om för dem hur de ska lägga upp sin träning och försöka lära dem saker. Men om de inte själva har personen och drivkraften, då ska de inte vara här. Friidrottstränare här då, höjdhoppstränare naturligtvis då, universitet, IOK här också. Det finns mycket viktiga frågor där. Ja, jag sitter på rätt många stolar. Så det var lite märkligt just under OS i Rio. Då var jag där första veckan, var jag där som verkligen IOK-medlem. Vi satt i långa möten och hade vår session och röstade om saker och ting och bestämde grejer. Sen var det en vecka där jag var lite friare och kunde titta lite grann på OS och var lite prisdelare och sånt. Och sen var det sista veckan var det fokus på att Sofie var där och vad hon skulle göra. Då var jag tränare istället. Och det var rätt skönt att liksom ha lite olika roller också. Här och nu idag är jag väl tränare dock och inte så mycket mer. Mm. Det finns ju oerhört viktiga frågor, och det är inte bara kanske IOK, men IOK är ett ansikte utåt för idrottens existens kan man säga. Ja, det har ju varit mycket med doping, inte minst det här året. Det började för ett drygt år sedan med den första WADA-rapporten kring friidrotten och Ryssland då, som Richard Pound presenterade. Sen kom den så kallade McLaren-rapportens första del i juli, strax innan OS. Och då var det ju väldigt mycket prat om man skulle diska ryssarna eller inte från OS. Och sen så, för några veckor sedan, så kom ju del 2 i rapporten.
Och så sent som nu på väg hit så ringde Sveriges Radio, ville prata McLaren-rapport och rysk doping igen. Så att det är aktuellt ständigt och det är en väldigt stor fråga. Och det som alltid, det är väldigt negativ publicitet när något sånt här kommer fram och man kan inte fatta att det kan vara så stort, att det kan fungera så här. Men samtidigt också positivt att det kommer fram, för det är ju ändå en möjlighet att det faktiskt blir en rättvisare och en renare idrott på längre sikt då. Då är det härligt att komma in i hallen här och det är lite grann back to basic, det är gräsrötterna, det är idrotten. Jo, men det är ju det, och jag har ju spelat fotboll också i division 7, så att jag liksom någonstans har varit på den absolut lägsta idrottsliga nivån där det verkligen är gräsrotsnivå. Det här är ändå en elitnivå på många, Sverige-elit, till och med världsligt på Sofia, och sen har man ju då IOK-delen också, så att jag har någonstans hela idrottsspektrat med mig. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Och OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.